Ska du börja eller ska jag börja? Jag kan börja för mig redan. Så det blir helt klaff. Egentligen så vill ju kanske inte vi... Eller det började med att vi inte ville prata om detta för att man var rädd för att säga fel eller uttrycka sig fel eller hitta rätt ord överhuvudtaget. Men det är precis det detta handlar om. Att det handlar inte om att hitta rätt ord, det handlar om att prata överhuvudtaget. Jag vet, därför är det svårt att komma igång, men det handlar verkligen inte om att hitta rätt ord. Det handlar om att säga någonting överhuvudtaget. Om jag ska vara helt ärlig så hade jag faktiskt ingen aning om rasismen i världen. Jag visste att det finns, men aldrig på den här nivån. Och framförallt just det här i USA mot polis. Det trodde jag var förr. Ja. Från Straight Outta Compton, alla de filmerna man har sett som om hiphopen förr. Men jag visste ju faktiskt inte att det faktiskt är verklighet. Och det värsta är att det har alltid varit så här. Skillnaden nu är bara att det har börjat filmats, vilket slog mig när man såg de här filmerna att shit, är det så här illa verkligen? Alltså jag minns när du visade mig videon på George Floyd, när han blir mördad av en polisman. Alltså jag minns min reaktion. Jag bara, men alltså det här är inte sant. Det var så här, det var helt surrealistiskt. Det är något som händer i film. Det är så här, det händer inte i verkligheten, men jag trodde verkligen inte att det var så här illa. Det var en video. Den var fruktansvärd. Den var helt totalt fruktansvärd. Men sen när det kommer mer videos och man får en chock och ser att det här är vardag. Det här är inte en olyckshändelse på något sätt. Alltså jag har sett så många videos bara de senaste 2 dagarna som bara får mig att ifrågasätta mänskligheten. Framförallt poliser. Det är nästan läskigt att någon som har de idealen och den människosynen kan faktiskt idag bli polis och utnyttja sin makt på så sätt. Alltså det är rent ut sagt vidrigt. Jag har dock sett väldigt fina videos på vissa poliser. Men det ska vi vara noga ändå med att alla poliser är verkligen inte dåliga. Absolut. Det finns bra poliser där ute också. Men jag har sett väldigt många dåliga på senaste. Så här, vi måste sluta ha fördomar mot folk för att de har fötts med en viss hudfärg. Det är helt orimligt att man ska behandlas annorlunda för att man har fötts med fel hudfärg. Alltså, det är så emot allt jag står för och hur jag tänker. Jag bryr mig inte om man är svart, gul, vit, whatever. Alltså, det är så här, man måste se alla med ett öppet sinne och av den naturen, är du trevlig mot mig, då kommer jag vara trevlig mot dig. No matter what. Alltså så här, jag behandlar inte någon annorlunda eller otrevlig för att personen har en annorlunda hudfärg. Det är så här, det är inte relevant för mig i aspekten hur jag ska behandla en annan person. Och jag förstår inte hur man kan vara så inskränkt och tänka så och ha den människosynen. Jag blir typ upprörd när jag pratar om det. Jag märker det. Jag blir så här riled up. Det är helt främmande för mig. Vi kan vara hur chockade som helst nu, men det här är fortfarande verklighet för hur många av hela världen. Och har varit i all oändlig tid. Det blir inte bättre. Men vi måste också förstå att hur arga du och jag än kan sitta här och bli över det vi ser och hör och läser, så kommer vi ändå aldrig förstå. Oavsett, vi kommer aldrig förstå. Det jag har reflekterat mycket utöver allt jag har sett och läst och diskuterat med folk, det är att allt från och med nu, hur går man vidare? Jo, allting kommer börja med mig själv. Även när den här hypen dör ut. Det är där det aktiva arbetet börjar. Det här med att dela på sociala medier, absolut.
Men det handlar inte bara om att göra det, utan du måste även veta varför du gör det och vad du står för, inte bara för att din kompis delar. Efter att du har lagt upp det, vad kan du själv göra? Och det finns så mycket man kan göra. Och jag kan inte ge ett papper på exakt det här ska du göra, utan det är där det handlar om eget ansvar. Den största grejen är väl att prata om det, diskutera om det. Med dina vänner, med din familj runt middagsbordet, med dina syskon, med din släkt, med vem som helst. Men prata om det, diskutera om det. Så som du och jag har diskuterat väldigt mycket om det. Och utbilda sig själv också. Det är det vi båda har gjort genom att kolla på mycket videos. Lyssna på vad andra har att säga om det som är mer erfarna inom ämnet. Utbilda dig själv så att du lär dig om det och får en bättre förståelse. Så som sagt, det här handlar inte om att du ska säga alla rätta saken och ha lösningar på alla problemen. Det handlar om att se över sig själv och utbilda sig själv inom det. Så det är ett aktivt ansvar man måste ta. Våga säga ifrån. Är det någon i din närhet som du märker uttalar sig rasistiskt, gör rasistiska skämt, tycker det är kul att skämta om andras hudfärg, säg ifrån. För det är jätteviktig del och förmodligen den svåraste delen skulle jag säga. För det är inte lätt att säga ifrån alla gånger. Jag själv är en sån som hellre kan vara tyst ibland, om jag ska vara helt ärlig. Vilket det här har fått mig att inse att typ en sån grej att nej fan, jag är den som kanske är tyst när jag borde säga ifrån. Och det är något jag kommer att jobba på. Och det är faktiskt en väldigt, väldigt stor del om man vill hjälpa till med den här rörelsen. Det tror jag både du och jag är. Det är därför vi inte vill göra den här videon från första början. För det är lättare att vara tyst. Men det är precis det här som är problemet. Så länge vi är tysta så kommer ingenting förändras. Och att säga ifrån när man hör någonting, det gäller liksom även folk som är nära. Det kan vara bästa kompisen, det kan vara din faster, det kan vara din mormor. Alla, alltså det gäller alla. Och det där vi alla måste ta vårt ansvar och säga ifrån. För så länge vi fortsätter acceptera det och acceptera den, vad ska man säga, vardagliga rasismen, då kommer det alltid att leva kvar. Och det är så här, det är 2020 nu, det är dags att ta tag i det här. Det räcker inte längre med att nej, men jag är inte rasist och så är man tyst. Det är dags att speak up och säga ifrån. Det här måste ändras på, det kan inte vara så här. Nej. Och vi vita har ett sånt stort ansvar här. Så stort ansvar. Det är vi som kan förändra det. Vi vita. Det är faktiskt det. Och då frågade hon bad dem som, det var bara vita i det rummet, vill jag tillägga. Hon bad alla i publiken att alla som skulle kunna tänka sig att bli behandlade som svarta blir behandlade i samhället idag reser upp. Varpå ingen reser sig upp. Hon förklarade en gång till för att bara make sure att alla förstod vad hon bad om. Och ingen reser sig upp. Och då tänkte jag för mig själv, hade jag rest mig upp? Nej, det hade jag inte. Och min nästa fråga till mig själv, okej, vad betyder det? Det är ju att jag vet då någonstans att det här är att de lever under andra omständigheter än vad vi gör. Det tror jag vi alla är medvetna om. Jag tror faktiskt inte någon skulle resa sig om de satt i det där rummet och fick den frågan. Och det är en stor del av problemet. Det säger ganska mycket. Det säger egentligen allt. När vi solidariserar oss med kampen i USA så solidariserar vi oss med alla de som utsätts för polisvåld och den strukturella rasismen. Alltså, exakt så. Exakt så. Alltså det var Anders Nergard som sa det. Vi diskuterade detta med en vän igår. Och han sa någonting som jag har tänkt på väldigt mycket idag. Vi är ju dansare. Vi dansar hiphop och street och... Och vi vet att många av er som kollar dansar också.
Så han sa en mening med att vi är gäst i deras kultur. Och att vi måste respektera det. Och det tyckte jag var väldigt fint sagt. Det sätter ord på så mycket. Hiphop och hiphopmusiken kommer ifrån svartkultur ifrån början. Och mycket av det vi gör idag som vi lyssnar på, det vi dansar till, danssteg, jättemycket kommer ifrån eller är lånat ifrån svartkultur. Också något som är viktigt att förstå om man vill göra en förändring, det är att förstå att på grund av att jag är vit så är jag privilegierad. Jag har fördelar som man inte har om man är svart. Vilket återigen är helt sjukt. Men det är sanningen och det är så det ser ut idag, 2020. Och har gjort det sedan tidernas begynnelse. Jag såg en video, det var en pappa och en dotter som sitter i intervju. Så säger han till dottern bara visa vad vi tränar på hemma. Och då säger hon säger Hi, my name is Maya. I'm 9 years old. And I'm black, tror hon säger. Och hon bara and I'm innocent. Det tränar de på att säga hemma när de ser polisen. För att hon är svart så måste hon, när hon ser en polis, säga att hon är oskyldig. För att de inte ska tro att hon är skyldig till någonting. Kan ni se en vit familj där en pappa och en dotter sitter och tränar det hemma? Nej. Jag kan inte se någon vit familj som sitter och gör det. Nej. Och det här är precis vad white privilege handlar om. Att vi vita är privilegierade gentemot de svarta. Jag har också ett hopp i och med allt det som händer nu. Att det kan bli förändring. Om vi fortsätter så här, att det här inte... Det är det som är så viktigt nu, att vårt jobb fortsätter när det här blir uttjatat på sociala medier, att fortfarande måste vi jobba för det. Ja, verkligen. Så jag känner, det är nu eller aldrig. Och nu har det här startat, det här är bara början. Det är verkligen bara början. Ja. Det är därför är det så viktigt att vi själva gör de här jobbiga delarna. Att vi ser över oss själva. Är vi tysta när andra uttalar sig rasistiskt? Hur är jag mot mina medmänniskor? Går jag runt med fördomar? Allt sånt där som är ganska jobbigt att erkänna för sig själv. Ni måste börja med att erkänna det för er själva för att sen kunna jobba därifrån. Det börjar med er själv. Som du sa, vi kommer länka massa videos och artiklar och här nedanför om man vill veta lite mer och läsa på lite mer och utbilda sig själv lite mer. Och ni som även har hittat filmer eller artiklar eller vad som helst som ni vill sprida, dela det här i kommentarerna så vi kan kolla på dem också, så kan vi sprida informationen. Ställ också frågor så att vi öppnar upp en diskussion tillsammans. För vi är jätteöppna för att diskutera det vi har lärt oss hittills, men också för att lära oss mer. För vi har precis börjat vår resa. Ja. Och vi har jättelång väg kvar att gå. Men kommentera gärna om ni har frågor eller om man har mer artiklar eller om man har tips på namnlistor, allt vad det kan vara. Kommentera det gärna nedan. Hörrni, tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att följa hashtaggen Black Lives Matter så att ni får den senaste infon om vad som pågår. Hur ska jag avsluta? Ja, men det finns inget lätt sätt att avsluta det här på. Det finns inte ens ett lätt sätt att börja det här på. Men huvudsaken är att vi börjar. Och det här är våran början. Hoppas ni själva börjar med er också.